driving. I don't think you know. Damer och herrar, nu ska vi köra en liten roadtrip som de säger på italienska. Rodetrip. Från Ystad till Växjö. Här är du. Tack och hej. Tack och hej. Det blåser, det är jävla blåsande. Den är rädd. Aha, nej. Nej, du ska inte bli. Nej, nej. Men bara, lägg av. Den bästa är vad jag säger. Det drar ju. Ja, men ni har inte minst. Inte för fan! Ni båda drar ju. Kan du stoppa ner Gunther nu? Stoppa mig. Ja, nu stoppar jag in. Ja. Ska vi såga lite Gunther? Nej, nej, nej! Han försvann! Nu ska ni in i. Han bara försvann. Hej, nu är vi här i Arkansas, här i Ystad någonstans. Och nu ska vi in, kom här. Nu ska vi in. Djur i alla dess former och mängder. Här har vi. Det finns kaniner för 3 kronor. Hej lilla kanin. Det är jättesöta. I'm hunting for rabbits. Får man ta i dem? Ja. I dem får du inte ta men på dem. Hello, Mr. Turtle. I like turtles. Oj. Och nu tillbaka till bilen! Du är helt jag tror vi skulle lycka till. What time is it? Hammer time. It's McDonald's time. McDonken time, som man säger här i Småland. Helsingborg. Eslöv. Vad ska ni ha? Jag vet. Ska vi ta oss en liten tjup på McDonald's? Ja. Nu är vi här och väntar på lite McDonald's. Det är jättebra.
filmandet. Där filmar jag nu, så. Vad tycker du om det här? Oj, där satt du då. Nu kommer maten, nu kommer maten. Aj. Vi har mat. Big mat. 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 Ingvar Kamprads Ikea, ser man här. Ska vi in och handla ett par saker? Ja, då är vi här på Ikea. Sveriges stolthet. Vi går inte och slida här. Alltså, vad ska jag göra? Ja, kom på Ikea. Nu är vi här på Kamprads territorium. Här är jag sängar och soffor. Här är några andra grejer. Jag ska följa pilarna här. Så. Här är kyrkan med saker. Här finns Billy. Ja. Ja. Det är konsumtionsläget. Va? Bokhylla. Lås bokhyllos. Kulorna. Nu springer vi. Jag har varit borta i 29 dagar nu. Vi är på väg att hitta utgången, men... Det verkar inte vara närmare. Vi har hittat lite presenter. Diverse grejer. Så vi får se om vi kan hitta utgången också. Jag börjar få kramp i handen. Vi har inte ätit på flera dagar. Vad har du att säga om det här? Han är så hungrig, han kan inte prata ens. Nu har vi hittat något sorts primitivt tv-spel här. Vi ska se. Det är liksom som ett PlayStation 0,1. Ska man få ihop alla djuren här då? Då ser man den här grävlingen då. Så, där ja. Sen kan man få ihop den här tjuren då. Där ja. Så. Där. Här borta har vi någon sorts primitiv jättestor iPhone. Funkar inte. Här går den att ringa på, det är den stora frågan. Nu ringer vi till herr grön här. Nej, men det funkar. Vänta, nej. Vänta, nu har jag en pensel här. Herr grön vill inte... Titta, det funkar. Ja, ring han nu då. 0, 7, 4, 3. Det var det värsta jag varit med om. Ja, du tycker det bara är kul, du. Jag tycker det är tragiskt. Det är inte okej. Ja, då har vi äntligen hittat ut här. Så nu är vi på väg till klassorna här. Vi är äntligen här nu. Jag ska köpa en låda. Jag var nyraken när jag kom in. Han ska köpa något annat. Och vad ska du köpa då? Hemlisar. Så. Nu har vi handlat på Ikea. Vi köpte en sån här datorsak och en ljussak. Och nu ska vi åka hem. Tack så mycket och hej då. Säg hej då. Ja. Säg hej då. Hej då. Gena plus, jag vet.